Halvledarfysik del 1 Informationsteknologi Här är en bok om halvledarteknik. Här är en bok om kretsteknik. Bägge de har förstås förkunskapskrav. Det här priset var till Alferov och Krömer som tillsammans med Kilby la grunden enligt Nobelkommittén till den moderna informationstekniken. Och integrerad krets är det som är datorchip och halvledare är fysiken som ligger bakom. Men de flesta människor ser ingen koppling mellan Heisenberg och kvantfysik och sån här datorchip. Så kolla upp vad din favoritenhet, till exempel din mobil eller din dator, har för datorchip. Företaget som tillverkar dem, ser man här MOS, det står för just metalloxid Halvledare, Semiconductor. Så att förstå vad det här är, måste vi tydligen förstå någon halvledarfysik. Det säger en del yngre människor, men sådana här gamla chip vill man förstå. Jag läser en kurs i modern datorteknik, och man är ofta tillbaka till sådana här chip, som har tusentals komponenter istället för miljarder komponenter som idag, för att förstå även hur moderna chip funkar. Datorer i framtiden kanske kommer att vara kvantatorer. Det är du osäker på om de finns, så titta gärna på till exempel Googles video om det från oktober 2019. Vi vill du ens försöka förstå vad den här möjliga framtida teknologin kommer att vara, så måste du helst förstå vad en klassisk krets är först. Så du som redan har hört talas om logikgrindar, som är viktiga komponenter i datorchip, kanske redan kan känna igen vad det här motsvarar för klassisk sorts logikgrind. Om det finns ett datum som man vill nämna i den här teknologiska utvecklingen, så tycker jag det är 23 december 1947. Där är den första transistorn. Och moderna datorstip består av miljarder sådana. Men då säger många, det här var ju någon ingenjör som kom på den här, kanske för att bygga datorer. Men så är det väldigt konstigt att tänka, för det vi menar med en dator fanns inte 1947, så det är konstigt att säga att man uppfann det här för att göra bättre datorer. Utan vi frågar istället de som fick nobelpriset för transistorn. I Bardins nobelföreläsning 1956 så säger han att övergripande målet för det som ledde till uppfinningen av transistorn och försöka förstå halvledare i atomteori. Till exempel utifrån Wilsons kvantteori. Så vi ser att halvledare är ett nyckelord. och Då kan man gå tillbaka till tidigare nobelpris, till exempel till Marconio Brown, för deras bidrag till trådlös telegrafi. Som i den här tidiga trådlösa telegrafen. 1874 upptäckte Brown det vi skulle kunna kalla likriktning. Men nu menar jag rectification på engelska, som är mer som asymmetri. Brown det kontakt mellan metall och kristall, till exempel pyrit som en järnsulfid. Brown upptäckte alltså att när man försökte leda ström genom puritet så verkar resistansen bero på riktningen. Och Idag skulle vi säga att puriten är en halvledare. Brown hittade ingen förklaring till exempel vilken materialasymmetri som skulle motsvara den här elektriska asymmetrin som han mätte upp. Så man kan säga att teorin för det här, att det är en viss riktning som gäller, är nära relaterat till det här. Men när man försöker säga något sånt här kort så dyker upp en massa ytterligare frågor. Till exempel, vad är purit? en liten bit purit som jag köpte på Smithsonian i Washington. Det är alltså en naturlig bit kristall som har kubisk grundform. Så man sätter den här järnsulfiden i kontakt med metallen så verkar resistansen bero på riktningen. Ett annat fenomen som var känt ännu tidigare var att Becquerel observerade 1839 att, att ljus på vissa material ger upphov upp till en svag elektrisk ström. Det är ganska likt fotoelektriska effekten förutom att man slår inte ut elektronerna ur materialet utan man får dem att gå en ström i materialet. Så man kan säga att den första solcellen konstruerades redan innan sekelskiftet 1900. Det här var inte vad man menar med solcell idag, för verkningsgraden var så låg. Jag kan återkomma sen till mer om solceller, men det vi idag menar med solcell är ungefär som transistorn, eller PN-övergången, De har en slags inbyggd spänning som verkligen drar nytta av den här strömmen. En halvledare är alltså en isolator vid låg temperatur. Om vi istället för purit tar ett grundämne, som till exempel kisel, så har det väldigt hög resistivitet runt rumstemperatur. Det är alltså en väldigt dålig ledare. Men sen ser man att det här beror väldigt starkt på hur rent kislet är. Resistiviteten minskar när temperaturen ökar. Jämför det med koppar, som är en bra ledare som har väldigt låg resistivitet. Men resistiviteten ökar när man ökar temperaturen. Kisel har fyra valenselektroner. Bor som är nummer fem i periodsystemet har tre valenselektroner. Så om du stoppar in en boratom som en orenhet i kiselgitter då har den så att säga, sin valensstruktur ett hål jämfört med kisel som har fyra valenselektroner. Medan skulle du stoppa en fosfor nummer 15 som har fem valenselektroner, så får du en extra elektron. som vi till exempel via ordnad tillväxt som jag diskuterade i andra videon, lägger på något annat grundämne, som vi kan välja ur periodiska systemet, då har vi ganska stor kontroll över kislet elektriska ledningsegenskaper. Om vi till exempel väljer spalten till vänster om kisel, så har bor grundämne 5 har det här elektronkonfigurationen. Så eftersom det här är en lika med två. Så är det lika med noll är lika med ett. Så räknar är det den här som tre valenselektroner. Kisel själv har fyra valenselektroner, två plus två. Medan fosfor till exempel, nummer 15, som är en spalt till höger, där är en till valenselektron, fem stycken. Som jag nyss sa. Man kan välja olika ur den här spalten eller olika ur den här spalten. Men det här är populära val. så Man kan designa materialets ledningsegenskaper genom att dopa nummer 14 med till exempel nummer 5 eller nummer 15. Och du kan inte undvika att nämna i sammanhanget att kisel isolerar sorten 23 av Svenska kemisten Berzelius. Här, här står han i sin egen park i Stockholm. Vi sa att med grundämne 5 år så blir den ett hål över och då kallar man det P-dopad, positiv. Medan med fosfor så blir det N-dopad. Sätter man ihop dem då kan man få en slags inbyggd spänning, lite grann som Volta designade batteri med kemikalier. Man kan också rita en sån här PN-övergång med en triangel som ritas på PC-erna konventionellt. Cromer's nobelpris handlade en del om att man också kan göra gradvisa övergångar och inte bara det här tvära övergången mellan det som det var bor i och det som det var fosfor i. Utan man kan ha visst mycket procent av dem i den här övergången då kan man få ännu bättre kontroll än man hade. Men för oss här så räcker det absolut som början att förstå den här typen av övergång. Det kan inte vara precis som ett batteri. Om jag ska koppla ihop det här med en ledning så är det inte någon ström. Och Förklaringen står här också i Feynman Lectures. Så Poängen med den här typen av design för oss här är att man kan använda en PN-övergång för att bygga en transistor. Så vi hoppar direkt till en sån här, en metalloxid halvledar fälteffekt transistor. Vi säger ofta att datorchip lagrar nollor som spänning av och ettor spänning på. Det som lagrar laddning är en kondensator som betecknas så här i elära. Två plattor som kan hålla elektrisk laddning. Skillnaden är i så fall på kondensator och en transistor, om den bara håller laddning i sig. En skillnad är att en kondensator är passiv med två ledningar, så här, en, två. Men en transistor kan vara aktiv, så här, och tre kontakter. Och utav de tre kontakterna så är två stycken en slags kanal, medan grinden, G, gate på engelska, kontrollerar om något kan flöda i kanalen eller inte. Och den här typen av transistor sitter i source här, så ligger det oxid här, som en isolator. Och här är sänkaren, drain. Så Grinden här är den här vänstra delen och man kan rita fina detaljer här inne om man vill specificera exakt hur den här är byggd. För jag ska säga här räcker det för bilden att det här är en transistor och det här är det konkreta implementeringen jag tänker mig av den här abstrakta ritningen. Jag kan nämna att det är viktigt för en fysiker att de kanaler som en halvledartekniker använder för designet dotterchip, de gör man mindre och mindre idag. En förenklad modell för det är farrell Nordheim tunnling som Branston beskriver i sin bok. Det finns en avhandling i Uppsala av en som heter Sjöblom. Så i ett vanligt datorchip betraktar man kvanthöjning som ett problem. Men i en kvantdator betraktar man kvanteffekter som möjligheter och inte problem. Men i arbeten, om du kombinerar flera sådana här transistorer, då får du en logikgrind, gate. Det här är till exempel en och-grind. Och då behöver man några få transistorer som är en sån här grind. Och det finns många sådana här grindar. Det finns och-grindar, eller-grindar. Det finns till och med reversibla grindar, så slår jag upp det här. Det som är annorlunda mellan en sån här och en sån här typ av grind är att den här är reversibel. Man håller en kontrollledning här som har ett värde X. Det gör att den har ett slags minne som gör att den går baklänges. Det är det som är reversibel är. En vanlig och grind eller grind eller en Xor-grind är något som till och med förekommer i spel som Minecraft. Och som sagt, det är riktiga datorchip. Så jag gillar såna här mellansteg mellan moderna datorchip och enstaka transistorer. På den här sajten 6502.org har några entusiaster återskapat hela det här chippet visuellt. Alla de drygt 4000 transistorerna finns avbildade och man kan programmera chippet och se vad som händer i hårdvaran när kommandon utförs. Och det här är en ram -minnecell. Den här bilden motsvarar alltså den riktiga geometriska konfigurationen i själva chippet. Här är Semlor-kod för kommando 64. Varför det inte så dumt att använda även sån här gamla språk för att förstå datorchippet överhuvudtaget? så Titta på de här sajterna. Det här är en svensk översättning av den här sajten. Du kan också försöka lista ut vad mitt lilla program här gör. Så jag försökte uppmuntra er att försöka förstå hur transistorer, sådana här saker, verkligen används i ett riktigt datorchip. Titta också gärna på många av de entusiastvideor som finns på Youtube. När man orienterar sig lite grann för att förstå det så kan man gå tillbaka till Bardins nobelföreläsning och se hur kopplar det här till Heisenberg? Jo, den här Wilson, som Bardin nämner här, var en ung forskare i Heisenbergs grupp i Leipzig. Men många andra ser det mera stora fysiker som Rudolf Peierls, von Weizsäcker, Bloch. Wilson är ett intressant fall för när han kom tillbaka till Cambridge efter att ha varit med Heisenberg så var materialfysik inte så hett. Så bytte han sen till ett hetare forskningsområde som kosmiska strålar. Medan en annan medlem i Heisenbergs grupp, Felix Bloch visade en genombrottsartikel från 1929 som heter Uber de Quantenmechanik der de Elektron in Kristalgiten. Pratar man svenska kan man förstå det här. Och Det Bloch och Wilson egentligen gjorde här var att använda det Heisenberg och Borad utvecklat för väteatomen och betrakta det periodiska gittret i ett material som en enda stor atom. Så vi tar den här bilden vi redan hade i atomfysik, att emission sker när elektron går ner i energi, skickar ut en foton. Absorption sker när elektron går upp, absorberar en foton. Men nu slår inte fotonen bort en elektron, som är effekten. utan vi tar den här abstrakta bilden av energibanden och ser att det kan finnas andra band här. Men vi skiljer på ett band som elektronerna är först, som vi kan kalla valensbandet i analogi med valenselektron. Och När du absorberar den här fotonen så slås det upp i det vi kallar ledningsbandet och det leder elektrisk ström. Så den abstrakta blir att du har någonting i valensen, sen slår du bort det, eller upp det, bort från den här ursprungliga jonen som den var vid. Den bilden har man överfört från enskilda atomer i fria rummet till gittret. Då kan man räkna ut Rydborenergin för en väteatom som jag pratade om, minus 13,6 elektronvolt. Om man betraktar kiselgittret som en enda stor väteatom, men den istället har permittivitet Epsilon och effektiv massa, 0,3 elektronmassor, Ta Bohrs former för Rüber-energin och stoppa in i stället de här värdena. Då påstår jag att du får ett antal millielektronvolt. Det här verkar lite mystiskt som jag först hörde, varför ska jag inte stoppa in elektronens massa utan 0,3 av elektronens massa? Och Sådana här diskuterades alltså redan på 30-talet, långt innan Bardin. Då kom vi in på det här med Blochs sats. Låt mig backa till det jag pratade om, vidare om elektrisk ström och försöka lösa Schiöder-ekvationen i gitter i en dimension. Då hade vi en fin fetapp där man tar till exempel 5 joner då kommer man räkna ut från skönekvationen vad vågfunktionen psi av x är. Och sen kvadrerar jag den för att få sannolikhetstätheten att elektronen ska vara på ett viss ställe. Till exempel just här i den här gropen, som motsvarar att vara nära just den här jonen. Och I det här exemplet så är det mindre sannolikhet att vara i den här gropen, än att vara exempel i den här gropen i mitten. Så ett första steg till att förstå kvantfysiken för hur elektroner rör på sig i gitter, är att prova att använda den här fetappen. Så passa gärna, läs den här uppgiften. Och den är till för att försöka förstå hur de här banden överhuvudtaget uppstår. Och det står mer om det i Bransten till exempel. När du har provat det själv lite grovt så här, då är nästa steg att försöka lösa explicit. Så vi antar det här tillståndet, när en motsvarar en vara i någon viss ut vi med groparna. Så approximerar vi sedan ekvationen med att det finns en energi a som är associerad till att gå till närmsta granne, men det finns ingen sannolikhet att gå till en som är längre bort än närmsta grannen. Sedan en ytterligare approximation att det är oändligt många gropar. Bara då kan vi göra en perfekt periodisk ansats, som inte avtar borta så här borta Att Antalet oändligt gitter kan vara en bra approximation om elektroner rör sig i ett område som är mycket mindre än den makroskopiska storleken på en ledare som kan vara flera centimeter. Så det här är en del av det som sen kallas blockvåg. Så tar vi den här lilla vågen och realdelen av det är cosinus av kx minus omega-t, där omega är vinkelfrekvensen och k är vågtalet. Visa då att om läget är heltal n gånger jonavståndet b. Så när du stoppar in den här ansatsen i den här ekvationen så får du följande villkor. Och Det villkoret säger att eftersom cosinus håller sig inom plus minus ett så kommer energin att hålla sig inom vissa energiband. Så runt mittenvärdet e0 kommer bandbredden att vara 4A. Det finns tips som jag det i Family Lectures. Sen kan du läsa mer om periodiska gitter och blockvåg i Branston eller i Fysishamock om du har den. När du har gjort det här kan du börja besvara frågan, vad var problemet egentligen med den klassiska Dode-modellen för elektrisk ström som började att det studsar elektroner mot de här bollarna? Jo, när vi tänker på elektroner som våg och använder vågpartikeldualitet, då har vi ett nytt begrepp att arbeta med och det är dispersion. Att det finns två olika hastighetsbegrepp för en allmän våg. Det ena är det som är den röda fyrkanten och den andra som är den gröna pricken. För en enskild såna här delvåg så att säga, är de här två oberoende konstanter. Men vi plussar upp mer än en sån här våg där vi specificerar omega som funktion av k. Då kan vi prata om att omega delat på k är något annat än derivatan av omega med på k. Och Bara om omega är proportionellt mot k så är de här samma sak. Men om vi börjar prata om första derivatan av den här funktionen då kanske andra derivatan också spelar någon roll för hur det här rör sig. Så om vi tänker på vågpartikeldualitet så kan vi få inspiration från rörelseenergin hos en fri partikel. P lika Mv, så kinesiska energin är p kvadrat genom 2m. Så tar vi derivatan av det här, så får vi först 2p som tar ut den här tvåan och sen får vi bara 1 inom m. Så andra derivaten av energin med avseende på rörelsemängden är 1 inom massan. Så om vi tar det som inspiration för vår vågpartikeldualitet, så är det en väldigt bra kort övning att ta den här relationen mellan rörelsemängd och våglängd, och den här relationen mellan energi och frekvens, och själv visa, på samma sätt som det här, för en fri elektron är det här uttrycket precis lika med massan. Men nu när elektronens växelverk med gittret ger oss den här energin som funktion av vågtalet K och konstanta parametern B som är avståndet mellan jonerna. Nu kan vi stoppa in den här formen här. K-sinus kan antingen vara vid ett maximum eller vid ett minimum. När andra andradivatan krökt in är positiv som här så blir effektiva massan positiv. När den här plotten ser ut så, då är effektiva massan negativ. Och det ska man inte tolka som att det är negativ energi eller så. Effektiva massan är negativ, accelererar partikeln när man slår på en kraft på den, till exempel en spänning, så accelererar den åt motsatt håll som en negativ partikel gör. Den rör sig dynamiskt som en partikel med positiv laddning, P, istället för negativ laddning, N. Men det är inte alls en positron eller något sånt som man pratar om i partikelfysik, utan allt är det elektroner. Men vi ersätter växelverkan med gittret med att den rör sig som en fri partikel med en annan massa. Och I elektroniken är det något väldigt konkret. Man kan mäta vad de effektiva laddningsbärarna har för tecken via så kallad halv-effekt. Och elektronik, logiklinjen som jag visade tidigare var en för negativa laddningsbärare. Men beroende på hur man dopar så kan det vara positiva laddningsbärare. När det relevanta laddningsbäraren, för det man försöker göra, är en elektron som ligger i ett sånt här energiband. Ibland uttrycker man det som att det är som ett sånt här litet spel där man flyttar någonting så sig hålet. Eller som en bubbla som rör sig i en vätska. Den bilden är inte riktigt sann. För har vi välbestämd rörelsemängd då har vi inte någon lokaliserad elektron utan en delokaliserad, ganska stor våg. Så Bloch beskriver det själv i sin artikel från 1929 som en svarm, en svärm av elektroner. Så den här bilden att det är bara är en vakans i rummet som det här, den är missvisande. Men bilden att det blir tomt här i energinivåschemat. När man ersätter den här potentiella energin med den här effektiva massan, så brukar man prata om den här delokaliserade elektronen, eller hålet, som en kvasiepartikel. Det är inte riktigt en enskild elektron, oavsett om den är en sån här negativ eller positiv laddningsbarrare. Den funkar ungefär som en partikel, men den är större. I materialfysik använder man ordet kollektiv excitering när det är bosoner. Det är samma idé att den här svärmen kan röra sig på ett ganska annat sätt än en enskild partikel. Även om i praktiken är den effektiva massan, när man mäter den, ofta inom någon storleksordning av elektronens vanliga massa i fria rummet. Så En övning nu är att prova själv att bygga upp sådana här blockvågor. Välj värden på jitterkonstanten b, grundenergin e0 och prova lite olika kon. Då kommer du upptäcka något intressant med de ganska stora rörelsemängder. Periodiciteten här, den här kosinusen, gör att man kan begränsa sig till ett litet intervall av vågtal k. Så för att sammanfatta Bloch och Wilsons bandteori som utvecklades utvecklade Heisenberg, den var i Leipzig från 1929 och lite framåt. Det man lär sig är att man förstår det här med kvasipartiklar som hål eller elektroner som har annan effektiv massa än vad elektroner som egen massa är. Man börjar förstå det här att när vi tillför energi så kan vi skapa ett par elektronhål och det är det som är den här strömmen i fotoelektriska effekten. Så en annan video om solceller. För att förstå solceller måste man förstå lite termofysik. Det man kan försöka förstå här är det där 30 milliektronvolt som jag var inne på tidigare, att gittet är som en enda stor atom. Så vi kan betrakta det som att när vi dopar så inför vi nya energinivåer i det här bandgapet. Och det här kan hjälpa oss att förstå inte bara fotolegiska effekten, utan även den ursprungliga, att till exempel Kisel som halvledare är en dålig ledare vid rumstemperatur. Men när vi tillför sådana här nya energinivåer, härifrån är det inte så långt till det här ledningsbandet. Så en dopad halvledare kan ha bra ledningsförmåga. Så poängen med dopningen och det som gjorde det möjligt att bygga transistorer, är så att man får bra kontroll över halvledarens ledningsförmåga genom dopning. Och då förstår vi också bättre den ursprungliga frågan om hur en vanlig ledare leder ström.